Du, Erik Lund, känner du dig avslappnad här? Det känns känns bättre och bättre, ja, kan man säga. Jag förstår det. Men du, den här ramsan som går om dig, så att du käkar hund. Har du käkat hund någon gång? Nej, men är det inte ni som har hittat på den? Med er jävla t-shirt eller? Ja, det kan vara den. Sebastian fick ju en sån. Ja. Visar han den för dig mycket eller? Han går runt på den ibland. Han gör det, va? Ja, gör det. Skulle du vilja käka hund någon gång? Nej. Det är inget jag går runt och tänker på, men helst inte. Nej, okej. Du, i truppen och sådär, hur viktigt är det att man liksom har bra sammanhållning och bjuder på sig själv och sånt? Nej, det är ju jätteviktigt. Liksom, vi umgås ju nästan varje dag, så det underlättar ju väldigt mycket med bra stämning och sådär. Vilka umgås du mest med i truppen? Det är väl här på lägret har det varit mycket Sella och Tobbe, tv-spel och så. Annars är det väl kanske Filip och Söder. Men Filip, du är inte sur på honom då? För att han sa ju någon kommentar om dig där. Vad var det? Att du sköt åt alla håll och kanter. Eller hur var det? Har du inte läst det? Nej. Nej, men han sa ju något om att när Lund skjuter så vet man inte var bollen ska hamna typ. Jag har inte hört något annat eller? Nej, ny information för min del. Men är det inte så att varje lag får en lite så här någon som man hackar på i laget? Känner du ibland att du har hamnat i den rollen? Jag får mycket skit, ja. Och mycket oförtjänt skit. Ja. Så är det, men... Vad beror det på då? Jag vet inte. Sälla brukar säga att jag är lätt att hata. Så det är väl kanske därför. Du, din spelstil, hur skulle du beskriva den? Är du en brunkare? Nej, det skulle jag inte vilja säga, men jag försöker ju vara jävligt aggressiv liksom, och inget emot om det smäller lite liksom. Men sen tycker jag även jag är en bra passningsspelare, och det kommer fram mer och mer nu när spelidén inte är, att det inte är lika mycket långa bollar i spelidén också. Vad ska du fortsätta utveckla i ditt spel då för att ytterligare kunna vara med liksom? Nej, det är väl framförallt en helhet. Just jag känner att jag har utvecklat fysiken nu i vinter och känner mig både starkare och snabbare än vad jag gjort på någonsin kanske. Så det känns väldigt bra. Så, nej, men sen är det väl liksom... Men det här med att spela på vänsterkanten, vad tänker du kring det? Nej, det har känts bra hittills i år när jag har gjort det. Det blir mycket lättare för mig nu när vi har innermittfältare som alltid vill ha boll och kommer och hämtar, så det finns mer alternativ helt enkelt. Mm. Sen jag tänkte på det med så här mediereaktioner och bloggar och forum. Hur mycket läser du det som skrivs och sånt kring laget och kring dig själv? Oj. Svara ärligt nu. Alltså jag läser artiklar och så, men jag är aldrig inne på forum. Bara ben då? Bara ben kan jag vara inne på ibland, men läser inga kommentarer eller så. Det är ofta, jag var inne på det, är ofta väldigt låg nivå kan jag tycka på vissa kommentarer. Alltså inte på själva artiklarna är bra, nej, men är kommentarerna tycker jag kan vara, ja, det är ju inte så nyanserat direkt. Hur alla tänker gånger. Du kring det då? Är du ledsen? Ledsen? Nej, inte direkt. Jag tänker, vad är det för idiot? Du bryr dig inte om det kanske? Eller det är klart man bryr sig. Alltså det är klart det inte är roligt, men... Vad vill du säga till de som skriver sånt då? Nej, ingenting. De får ju gärna fortsätta. Uh-huh. På så sätt stör de inte, men det är klart att man vill hellre att alla ska skriva bra grejer liksom. Vad tycker du om den här link-intervjun? Det är inte din bästa.